I uppgiften så ska jag bestämma lungvolymen för en 15-åring och för en 45-åring. Så den här funktionen här, den beskriver ju då lungvolymen, hur den beror på åldern x. Så jag bestämmer helt enkelt Y15, för då får jag veta lungvolymen för en 15-åring. Och den är då 110 ln 15 minus 2 genom 15. Och så slår jag det på miniräknaren här. Och jag kommer att använda den här slagningen även sen för 45-åringen genom att bara byta ut det här 15 mot 45. Så vi kör 110. Sedan parentes ln 15 subtraherat med 2. Så där. Sedan slut parentes och jag ska dela det här med 15 då. Så där. Och lungvolymen blir då 5,19 liter. Jag svarar med två värdesiffror här då. 19 liter. Och Y för en 45-åring. Då sätter jag in då 45 där och där. Då går jag upp till slagningen och så ändrar jag från 15 här till 45. Och jag ändrar där inne också från 15 till 45. Sådär, och då får jag 4,42 liter. Så 110 ln 45 minus 2 genom 45 är då lika med 4,42 liter. Så svar då, för att vara tydlig, lungvolymen för en 15-åring är 5,19 liter och för en 45-åring är den 4,42 liter. Sådär. Och B-uppgiften, den gör jag som vanligt som en separat film.